Hej och välkommen till Heja Framtiden, podcast och plattform för framtidsfrågor. Jag heter Christian von Essen. Vi har ett samarbete med tävlingen Startup for Climate som regisseras av Godel och Elevio. Finalen äger rum 14 november i Stockholm på GT30 och jag har nu intervjuat alla finalister i podden som ni kan ta del av. Sist ut i inspelningsflödet är Evo Schauer och Martin Nolborg. Välkommen hit. Tack så hemskt mycket, Christian. Och du sitter i Göteborg, är det så? Jajamensan, jag sitter här i Göteborg, centrala Göteborg. Det stämmer bra det. Mm. Evo Schauer, som ert bidrag heter, är väl kanske det jag har minst bakgrundsinfo på. Så det ska bli kul att höra lite mer om den utvecklingen. Kan du dra lite bakgrund och kontext? Vad har lett fram till Evo Schauer idag då? Mm. Bolaget startade vi ju, eller Henrik startade bolaget då. Henrik Eriksson är ju min andra kompanjoner och han sitter ju då i Oskarshamn. Och han startade Evolution Home som egentligen heter 2018. Och samtidigt i den här perioden när vi startade så börjar ju tankearbetet med att arbeta fram en sån här cirkulationsdusch. Och det fanns ju tidigare cirkulationsduschar som kanske var tiden inte riktigt mogen för det, men nu känner vi att varje dag som går så är en sån här dusch väldigt, väldigt intressant. Och jag kommer gå in djupare på konceptet, hur det fungerar och vad det kan leverera för bra outputs utav den här Evo Shower som vi kallar den för. Så jag kommer kalla den för Evo när jag pratar i texten här framöver utan att säga hela namnet då. För spara lite tid. Ja, jag kom själv in i bilden några år senare då jag började inse då att det här var ju väldigt intressant, det som Henrik hade startat och tittat på då. Och idag jobbar han då som kommunikatör på OKG, kärnkraftverket Oskarshamn då. Och jag jobbar ett konsultutdrag för ett danskt bolag med även kinesisk inblandning. Mycket av våra kvällar går ju åt till att diskutera det här, så att vi är ju värre än ett gift par och våra partners är lite svartsjuka ibland, känns det. Så lite roligt så. Mm. Och vad gör Evolution Homes då ursprungligen? Ursprungligen så har vi ju en större idé kring, dels då på grund av företagsnamnet, men, och där då duschen har då en funktion, men det tar jag längre fram. Men nu är allt fokus bara på att få fram duschen helt enkelt, för att vi ser att det är så pass attraktivt på marknaden och vi ser att det ligger för framtiden. Varje dag så hör vi om vattenproblem, elproblem. Ja, you name it, hela tiden. Så varje dag som har gått sedan vi startade så känns det som att duschen har blivit så stor så att det räcker om vi fokuserar på den, om vi kommer fram till. Och det gör vi nu 110% då. Och vad var det för idé som ledde fram till själva duschen då? Har ni sett det här under länge tid att det finns ett sug på marknaden efter effektivare system så att säga? Det har vi väl inte sett. Det är väl någonting som mer har vuxit fram med tanke på utveckling, vart det går med energiproblematiken och vattenproblematiken. Så det har ju vuxit fram helt enkelt. I början så var det mest som en kul, spännande idé att kunna få en effektivare lösning som du kan ställa ut i naturen var som helst då. Och även då koppla in den i befintligt duschblandare då. Och hur fungerar den i praktiken då? Det är som så att den är extremt enkel att installera. Det är ungefär som att installera en duschkabin. Så vem som helst kan göra det. Och tidigare så har man då behövt renovera eller bygga om ett badrum för att kunna sätta in en cirkulationsdusch. Men nu är det lika enkelt som att vem som helst klarar av att koppla in den helt enkelt. Så det är inget konstigt. Du behöver inga certifierad personal, ingen snickare, ingen kakelsättare, ingen elektriker. Du gör det helt själv och det går mycket fortare. Och i och med att man bara kunnat sätta in en dusch när man renoverar eller bygger om tidigare, då sker ju bara vart 20:e år. Så att då blir det ju väldigt lite tidsfönster att kunna sälja in en cirkulationsdusch. Men nu kan du sälja in den direkt när som helst och du kan spara pengar helt omgående. Både på energi och vattenbesparingen då. Så att det är den stora, stora skillnaden att den är helt oberoende utav inbyggnation. Du kan ställa den ut i naturen. Så med 10 liter vatten kan du stå ut i naturen och duscha med den och få varmt vatten som cirkulerar hela tiden i systemet då. Hur säkerställer man att vattnet blir tillräckligt fräscht att återanvända?
Bra att du ställer frågan. Det är en återkommande fråga som alla får. Vi renar då med högkvalitativa filter och även då med UV-LED för att vara helt 100% säkra på att vi får bort bakterier och virus. Så vattnet som kommer ut från våran dusch, har det passerat de här filterna, så enligt specifikationen och den kvaliteten som den håller, så ska det alltså vara drickbart vatten, alltså renare än det vanliga dricksvattnet som du får hemma i din kran. Och det som är unikt då med produkten, det är att vi har också fått igenom till slut ett patenterat dubbelloopsystem. Det innebär att vi har en väldigt högeffektiv energibesparande återuppvärmning av vattnet. Så att det gör ju då att du spar ju hela 90% energi och 90% vatten. Det är ju fantastiskt. Så dessutom att du kan ställa den var som helst. Du kan ställa den på en båt, du kan ställa den i husbil, du kan ju ställa den på strandtomt eller ja, var som helst. Den är ju väldigt mångsidig, den här produkten som vi har tagit fram då. Vad sa du, hur sker uppvärmningen? Vi har ett biogassystem, ungefär som en campingduschvärmasystem. Så det är en gammal beprövad CE-certifierad teknik som har funnits många år. Och sen så driver vi pumparna med ett batterilager så att du ska klara ungefär 100 duschar gånger 6 minuter med det fulla gaslager, biogaslager och batteriladdning då. Och då köper man till det? Eller det ingår i leveransen att du får med batterilagret. Och det här batterilagret kan du dessutom då plocka ut och använda vid strömavbrott och ladda kylskåp upp till 3 dagar eller ladda mobil eller vad du nu vill ladda. Så det ökar ju även hemberedskapen. Plus att du får varmt vatten också och rent vatten hela tiden. Om vi säger att det skulle bli problematik genom att sabotage eller någonting som det var nu för några veckor sedan uppe i Norrland tror jag det var. Så får du, garanterar vi ju då rent vatten hela tiden och det är ju fantastiskt. Det är inte nog med att du sparar 90% energi och 90% vatten. Du ökar även hemberedskapen då, både på vattensidan och på energisidan. Så det är ju, det är bra. Och hur ser marknadsutrullningen ut då? Är det först och främst campingkunder? Men det här känns ju som att man skulle kunna sälja till många andra länder också. Ja, jag kan gå in lite på de termerna där. Det som vi fokuserar först på då, där vi kan göra stor skillnad i Sverige, det är ju på hushåll som har fler än 4 stycken personer. Ja, traditionella familjer naturligtvis då. Och skulle alla dessa 1,8 miljoner hushåll finns det idag i Sverige som är sådana i den storleken. Skulle alla dessa ha en Evo Shower så skulle det innebära att man sparar energi, produktionen från ett helt kärnkraftverk på ett år. Och miljarders liter vatten på köpet, så det är ju ganska bra. Ja, det med att det räcker att börja se på den svenska vanliga hushållsmarknaden. Den potentialen är ju enorm och slippa bygga ett kärnkraftverk till exempel. Det tar ju 10 år eller något. Hur säljer de här? Är det till via återförsäljare eller även direkt? Vi kommer satsa på en riktigt kvalitativ shopping-site på nätet såklart, en hemsida. Så det är även dit som vi har tänkt använda kapitalet till om vi skulle gå vidare och få tillgång till det här nu i tävlingen då. Den ska vara väldigt kvalitativ och sen så tittar vi även på några VVS-återförsäljare som vi kikar lite med också, som vi har lite kontakt med, som kan vara en bra blick att kunna se duschen i live också. Förutom att vi kommer ha den väldigt live-känsla på webbshoppen som vi bygger upp här då. Så det är de 2 kanalerna just nu som vi fokuserar på då. Ja, okej. Men skulle ni kunna nå installatörerna också? Så att de får koll på hur det här funkar. Ja, det är ju det jag tänker då med de här VVS-shopparna som finns runt om i Sverige och sängarna just nu. Men det är ju flera som vi har kontakt med då. Hur långt ligger ni i hela den här fasen idag då? Ja, i fasen så har vi då en fungerande prototyp. Och vi har även den här patenterande återuppvärmningstekniken som är helt fantastisk. Det sparar ju 90% energi då. Och vi finslipar just nu med specialister på kontrollsystemet så att det blir en väldigt användarvänlig produkt. Men vi har ju testat produkten ute i naturen och där genererar den ju rent vatten och cirkulerar och ger varmt vatten precis som tanken är då. Så att vi vill ha en väldigt funktionell, enkel produkt som man lätt kan sälja. Så att nu känner vi att steget är att titta även på det intelligenta kapitalet eller smarta kapitalet som man säger och även att få den att
nå ut ordentligt då när vi är klara med det här. Så vid årsskiftet så har vi fått fram det här styrsystemet då som gör att alla processerna internt fungerar. Hittills har vi haft då flera knappar som man har tryckt på, men nu kommer vi liksom trycka på en knapp och vrida 40 grader. Kish, så kommer den temperaturen fram direkt då. Med 10 liter vatten, under 10 liter vatten, då kan du alltså ha den utestående i naturen. Helt fristående då. Och om man skulle skala upp det här då, hur ska den produceras i framtiden? Vi har tänkt att börja med produktionen i Oskarshamn där vi startade. Men vi har även diskussioner med företag i Mellansverige i Gnosjöregionen. För att vi ser ju att det här kommer ju behövas en större produktion naturligtvis. Och sen om man ska titta globalt på det stora perspektivet så givetvis så ser vi en större produktion någonstans mitt i Europa. Kanske nere mot Slovenien eller någonting tänker jag mig. Och sen så en i varje världsdel i Asien framför allt och även i USA-marknaden. Då. Kanske även i Australien, vi får se. Men just nu så fokuserar vi på Sverige, vi får ta ett steg i sänder. Men möjligheterna som du också tänker, de är ju astronomiska. Ja. Att man ens behöver överdriva egentligen. Det är nästan löjligt. Bra, man behöver nästan nypa sig armen ibland, är det sant? Men kommer ni ha olika typer av modeller, olika prisnivåer eller kör ni på en? Vi kommer satsa allt på en modell för att göra det så storskaligt som möjligt. För att kunna få ut den så snabbt som möjligt och få ner priserna så mycket som möjligt. Och öka reliansen på den helt enkelt. Vi vill, precis som vår ambition är då, att vi vill ge ökat oberoende för alla människor. Men finns det någon liksom estetisk aspekt? Man köper ju bara ett utseende så att säga. Skulle man kunna skräddarsy sin egen dusch i framtiden? Där kanske vi kan vara lite flexibla. Men när det gäller utseendet lite grann på den. Där får vi vara lite flexibla. Men vi tänker ju storskaligheten i grunden på produkten. Så den kommer ju se ut likadant i grunden som du förstår. Då, men det kommer ju vara annorlunda motiv som du kan få på den också. Då, så den passar in i din övriga miljö, men den ska ju vara snygg. Du ska vara stolt över att du har en Evo Shower. Den ska liksom stå mot väggen och den ska liksom nästan lysa där och vara snygg. Du vet ju också alla att ja, jag står för klimatet och dessutom har jag gjort ett smart val för min egen hushållsekonomi. Liksom. Ja, har ni någon sån kalkyl då, vad man kan spara som privathushåll? Yes, vi har räknat på det. Vi har tittat mycket runt på olika ställen och kommer fram till i våra beräkningar som vi kan lägga fram. Om det är någon som vill ha en tydligare förklaring på den beräkningen så är det ungefär en tredjedel av hushållets energi som går åt till duschningen i de här hushållen som är flera än fyra personer. Och med vattenbesparingen och elbesparingen med vad var det, någon krona tror jag det var där vi räknade på, eller 1,80 kanske per kilowattimme. Så på ett år så skulle du spara in, jag tror det var 17 000 kronor kom vi fram till. Och det innebär att payoff-tiden är under 3 år då. Och som sagt, det låter ju mycket för ett privathushåll, men som du mer säger att det kanske inte är så mycket om man tänker att det är 3 års. Nej, och det är inte med soltakspaneler. Vad var det där när det kom? Det var ju 20 år i början och sen så blir det 12 år. Jag tror det fortfarande ligger kring 12 år, kanske lägre lite grann idag. Men att kunna få en payoff på 2-3 år då i Sverige och i Europa kanske 1 år. Med tanke på att elpriset i Tyskland är ju dubbelt så dyrt. Så ni har fått liksom oberoende tester som visar att vattnet är så pass renat? Ja. Det är bara att titta på den spesen som de här filterna garanterar. Och då är det precis så att du kan dricka vattnet efteråt. Det är inga förorämnen, det är inga bakterier, inga virus, ingenting sånt alls överhuvudtaget. Då. Man behöver inte tänka på att inte använda särskilda schampon eller tvålar och sånt? Nej, det ska ta bort det också. Mm. Ja, det är ju fantastiskt. Ja. Och vi tycker in på hur mycket filter vi har, men vi har ett gediget filtersystem som gör att du slipper byta filter hela tiden. Utan vi kommer ha ett grovt billigt förfilter och sen så kommer vi ha finare filter som nu kommer djupare in. Och sen på det sista filtret så har vi ett som tar bort alla de här värsta föroämnena som finns då. Kanske till och med sätter in ett PFAS-filter i framtiden. Vi hörde ju att det var problem med det enligt Naturvårdsverket.
Så det kanske kan bli en feature vi kan ha som extra att du får ett PFAS-filter dessutom. Och då tar du även bort de här cancerämnena som många är rädda för. Och hur lång tid tar det innan nästa person kan duscha då? Innan det är liksom filtrerat och uppvärmt igen? Nej, det är bara gå in och duscha direkt. Bara köra. Ja, bara köra på hela familjen. Otroligt. En efter en. Så att det är en härlig maskin. Ja, vad häftigt. Vad ser du fram emot den här 14 november då? Komma upp till Stockholm och pitcha? Ja, men det skulle bli jättekul att kunna stå där och möta de här personligheterna. Och vi är riktigt på topp positiva till att kunna få ut det här äntligen. För att vi känner att det här är så pass intressant. Det här måste bara ut helt enkelt. Och nu känner vi att tiden är mogen med patentet. Och vi har även fått den här prototypen att fungera. Och vid årsskiftet nu så får vi den här fina displayen då med alla automatiseringarna på den som ska fungera. Så att det är ju massproduktion som gäller här nu känner jag, och hitta då rätt fabrik för att kunna få det här att blomma ut ordentligt då. Ja just det, men då behöver ni ta in kapital. Det kommer vi behöva, och vi har väntat med det hittills. Det är flera som har velat komma in, men vi har hela tiden känt och hört oss också från andra uppfinnare och andra startupbolag att man har gått in för tidigt med finansiärer. Till slut så har du ingenting kvar själv. Så vi har faktiskt väntat. Så det är 50-50 delägande på det här bolaget idag. Men vi är beredda nu på att släppa kanske 10% av det till en viss summa som vi kanske säger upp i Stockholm. Okej. Okay. Så vi har lite andra möten där uppe också när vi ändå är där. Fantastiskt. Ja, vad spännande. Ja, det är kul. Rebecka frågar, vad är ditt bästa tips för att göra världen bättre i framtiden? Jag tror du nästan förstår svaret på den frågan där. Evo Shower. Ja. Nej, men helt ärligt, det kanske låter lite självgott att säga så, men ju fler som då har produkten så kommer vi alla känner ju till klimatomställningsproblemet och kan vi spara liksom vatten och energi och göra det på ett snabbare, effektivare sätt genom duschen än att öka produktionen istället då, utav elkraften liksom. Varför inte reducera behovet av det istället, tänker vi då, både på vatten och vattensystemet vet vi också enligt våra kontakter med WaterAid att det är ju helt eftersatt i Sverige. Det är ju miljarder som ligger där som ska renoveras upp för att det ska bli bra igen, för det är ju inte riktigt bra vårt vattensystem i Sverige, vilket är helt otroligt. Ja, bra. Har du bra lästips eller poddtips? Vi gillar ju båda två människor som förenklar och gör saker tydligt. Och då tycker jag i alla fall personligen, en som jag förespråkar är ju Christer Olsson. Jag vet inte om du talar sedan honom för Möckerö. Ja, det låter bekant, men jag vet inte vilket sammanhang. Nej, men han är ju en sån som åker ut och lär ut i ledarskap och hur man ska få ett bra företagsklimat och hur man ska tänka som ledare för att få en bra fungerande organisation som andas och mår bra liksom. Så att han är fantastisk och han finns på många digitala plattformar som bara man googlar lite så hittar man honom överallt faktiskt, Christer Olsson. Så han rekommenderar varmt då. Okay. Jag har själv hört honom ett par gånger live så att nej, han är lika bra varenda gång faktiskt, att han är grym. Han är grym. Och då kommer vi till fråga tre. Jag skulle också önska att du intervjuar honom faktiskt. Ja, just det. Ja, men det är väl bra. Det hade varit kul att höra. Mm. Grymt. Tack snälla Martin Olborg, Evo Shower. Och lycka till på finalen 14 november. Tack så hemskt mycket själv. Tack så hemskt mycket. Startupforclimate.com är en fyra i mitten där. Där hittar ni alla finalister och de finns även nu i Heja Framtidens poddflöde och på hejaframtiden.se. Vi hörs nästa gång med något annat. Jag heter Christian von Essen. Tack snälla för att du lyssnade.